är det. Hej och jättevälkomna till Mastrand och Sigmas Kamp Digital. Jag heter Håkan Karlsson och är vd för Sigma IT Management. Det är tredje året på raken vi kör Kamp Digital. Och de två tidiga åren har vi haft ganska mycket fokus på mobilitet. Och det som är extra kul att konstatera idag, det är att många av er som sitter här, lite med hjälp av oss, hoppas jag, har implementerat många av de mobila lösningarna som spanarna för två år sedan snackade mycket om. Häftigt. Och idag då har vi valt ett lite annorlunda ämne om man jämför med de mer tekniska. Så det här är inte så känsligt för tekniktrender. Vi har valt innovation. Ett mer bestående ämne kan man väl kalla det. Och varför gör vi det? Jo, för många av er idag har stor fokus på innovation. Hur man kan förbättra sin organisation, sitt arbetssätt och sina produkter. För oss är det jätteviktigt att som vanligt lyssna väldigt nära er hur ni tänker runt innovation så vi kan hjälpa till och förverkliga de tankarna. Så idag, gott folk, så har vi keynote speakers av världsklass. Vi har många av er här kunder som kommer till att dela med era tankar om hur ni tänker runt innovation. Och vi har några riktigt spetsiga Sigma-konsulter som kommer berätta om det här ämnet. Så, hoppas ni får en kanondag. Låt er inspireras. Och förhoppningsvis på eftermiddagen så känner ni lite mer innovativa än just nu. Så med detta, ännu en gång, jättevälkomna. Skulle vilja presentera två medarbetare från Sigma på scenen. Henrik Askevi som är eventansvarig för Kamp Digital. Han vet allt om detta eventet. Och Beatrice Silov som är dagens moderator. Stämmer. Så Bea, ordet över till dig. Tack så mycket. Tack för det, Håkan. Hörs jag där uppe förresten? Ja, men vad bra. Strålande. Beatrice Silov heter jag och är alltså dagens moderator. Vanligtvis så är jag affärsområdeschef på Sigma, men idag som sagt så har jag fått det här hedersvärda uppdraget att vara moderator, vilket jag ser fram emot jättemycket. Jag har längtat väldigt mycket efter den här dagen. Inte för att jag ska få vara moderator, utan för att det är en fantastisk dag med ett väldigt spännande och intressant innehåll. Och vi hoppas att ni kommer få stor del inspiration. Få lite ny kunskap, ny erfarenhet. Ni kanske lär känna några nya bekantskaper här under dagen. Men vi hoppas att det ska vara en väldigt givande dag. Och jag är väldigt förväntansfull. Är ni det med? Ja! Strålande! Jättebra! Så ska det låta. Och innan vi drar igång med allt våra intressanta föreläsare, så lite sådana här praktiska grejer måste man alltid ha med sig. Och telefonen, om vi börjar med den. Den ska vi ha på, men den ska vara på ljudlöst. Så ni får gärna använda telefonen, twittra gärna. Och då har vi en hashtag, kampdigital, som ni ska använda er av. Programmet under dagen är väldigt digert, kommer bli jättekul. Och för att hjälpa till lite så finns programmet i snabbversion på baksidan av era namnbrickor. Där står det tider och lokaler. Det kan vara bra att ha koll på det. Om man vill ha ännu mer information om detta så kan man också tanka ner våran app, våran event-app som heter Sigma Events. Den ser ut så. Där finns all information om hela dagen, programmet, alla talare, allting finns där. Man kan också följa Twitterflödet via den appen. Så har ni inte redan tankat ner den? Gör det direkt. Och när det är en sån här fantastisk dag med så många talare så kanske man inte har möjlighet att vara med på allting. Men det som är så bra är att vi filmar allting. Och så lägger vi upp det på sigma.se. Så efter det här så kommer ni kunna se allting igen. Ni kommer kunna se det som ni inte hann se. Och ni kommer självklart kunna tala om för era kollegor och vänner att gå in och titta på det här var fantastiskt bra. Så det hoppas jag att ni gör så att ännu fler tar del av det som vi upplever här idag.
Lite mer om lokalerna här, för vi är väldigt många personer här. Det är fantastiskt kul, det är rekord i år. Och det är några ströplatser här inne emellan, men annars så är det fullsatt här inne idag. Och vi kommer hållas i den här lokalen, den heter Blå salen. Sen har vi några ytterligare lokaler som vi kommer ha under breakout-sessionerna. Och då har vi en lokal som heter Hedvigsholmen som är uppför trappan åt det hållet. Man kan gå den vägen och åt vänster. Eller gå ut den vägen, upp en trappa och så är det, ja, man får hålla lite höger. Det är en av lokalerna. Den andra lokalen heter Arvidsvik och den ligger åt det hållet. Upp för trappan och åt höger. Sen så kommer vi ha vårt fika uppe på vinden. Och det är tre trappor rätt upp, jag pekar upp i himlen här. Men rätt upp så är det på tredje plan. Så där är fika och vi kommer ha vår utställning där uppe också. Jag kommer berätta lite mer om det alldeles strax. Ja, nödutgångar måste man prata om också. Jag tror inte vi kommer använda dem, jag hoppas verkligen att vi slipper. Men där är en nödutgång och den andra nödutgången är åt det hållet. Och återsamlingsplats är precis utanför huvudentrén. Ja, jag ska säga också att vi har ett fullspäckat agenda. Det är många programpunkter. Så tiderna blir lite viktiga att hålla koll på så att man återsamlas vid de tidpunkterna som är angivna, för då startar de olika föredragen. Vi kommer ha fika klockan 10 i 27 minuter. Missa inte det. Och den kommer som sagt vara uppe på vinden. Och agendan och namnen på de olika lokalerna har vi pratat om, så det behöver jag inte nämna mer. Men jag ska säga också att vi har en massa fantastisk, trevlig Sigma-personal här idag som hjälper till som Sigma-värdar. Ni ser dem, de har sådana här svarta tröjor som Håkan och alla här har. Är det någonting så hugg någon av dem så hjälper de till så att ni kommer rätt om ni har några funderingar. Bra. Agendan, nu när man ser det här så oj så mycket. Men det är tre, i huvudsak så är det tre olika keynotes. Vi har två breakout-pass. Ett breakout, fika och ett breakout igen. Och sen har vi en summering på slutet. Och vi kommer att klara ungefär vid ett tiden. Men nu tycker jag att jag har pratat tillräckligt länge och det är dags att köra igång. Så nu kör vi! Och den första talaren för dagen är Christer Olsson från Utvecklingspoolen. Christer är oerhört erfaren inom ledarskap och affärsmannaskap, eftertraktad som föreläsare, jobbar som coach, stöttar ledare, ledningsgrupper. Jag har lyssnat på Christer några gånger, fantastiskt bra. Jag tycker det här ska bli jättekul att lyssna på dig igen. Och några andra av er kanske också har lyssnat på Christer förut. Helt övertygad om att det kommer vara lika bra som vanligt idag också. Så Christer, välkommen upp på scen. Du kommer prata om vikten av innovation ur ett mänskligt perspektiv. Så välkommen upp. Tack så mycket. Ja, tack så hemskt mycket. Ja, jag ska faktiskt göra så. Det är ju härligt att få vara här hemma i Göteborg. Och jag brukar ju vara noga med min avsändaradress eller mitt varumärke. Att jag är ju Fiskarsson utifrån Öckerö och brukar kalla mig för resande i sunt förnuft. Och vi ska göra en del reflektioner, men jag ska också bara stämma av. Hur många har jag inte träffat tidigare? Whoops, vad härligt, tack. Jag kommer att tänka på det när du sa det, men jag ska ändå inte lägga tid på presentation i detta späckade schema. För är det så att du anser att jag är intressant och relevant så kan du googla mig. Och är jag inte intressant och relevant så är inte presentationen intressant. Så vi lämnar det. Det kommer en del så att säga, information löpande ändå. Jag ska starta den här dagen med att anlägga ett mänskligt perspektiv på det här med innovation. För varje verksamhet har ju faktiskt bara två fokusområden. Och det är yttre attraktivitet och inre effektivitet. Det är det enda lilla Håkan och alla andra företagsledare behöver hålla koll på. Det är verksamhetens yttre attraktivitet mot kunder, potentiella arbetstagare, medansvariga och så vidare. Och samhälle och så vidare. Alltså yttre attraktivitet och inre effektivitet. Och båda de här fokusen riktar ju sig mot människor.
För den yttre attraktiviteten när det gäller tjänster och produkter och så vidare, ja, det är ju det den här dagen väldigt mycket kommer att handla om. Och det handlar om att attrahera människor och relatera till människor, för innovation är ju inget självändamål. För om det inte är någon som är intresserad av det vi innoverar, om det inte är någon som avser att bruka det, ja, då blir det ju en ganska taskig process. Samtidigt så måste vi, den blir meningslös att säga, det blir ingen mottagare, ingen som är beredd att betala för det. Samtidigt så måste vi ha en inre, effektiv organisation som förmår att verkligen tänka på den yttre attraktiviteten i fler dimensioner än de där gamla klassiska, de gick ut och frågade kunder vad kunder ville ha. Och kunder svarade lite bättre än det jag har. Henry Ford citeras ju ofta, som ni vet, i det här sammanhanget. Jag älskar det uttrycket. För Henry Ford sa ju det, om jag frågar mina kunder vad de vill ha så säger de en lite snabbare och lite större häst. För det var ju där allt startade. Så frågar vi kunderna så kommer de att svara en lite snabbare och en lite bättre av det jag har. Och det är ärligt talat, det är association, det är inte innovation. Och det kommer ni att få höra ganska mycket om under den här dagen. Men båda yttre attraktivitet och inre effektivitet handlar om människor. Varför är innovation så viktigt ur ett mänskligt perspektiv? Jo, det tar faktiskt sin utgångspunkt i själva kärnan av vad som är att vara människa. För våra grundläggande drift, våra mest primära drift, det är faktiskt att överleva. Överlevnadsdriften, det är primärdriften. Alla andra drivkrafter som vi brukar prata om är sekundärdrivkrafter kopplat till primärdriften överleva. Vi brukar säga att relationsdriften med det till kopplad sexdrift och så vidare, det är vår starkaste drivkraft. Intressant. Det är överleva som är primärdriften som trumfar allt annat. Allt är kopplat till att överleva. Vår hjärna är en överlevnadsbiologism. Och vad gör vår hjärna för att hålla oss vid liv? Jo, den håller reda på allt som är okänt. Det är ju känt och bevisligen inte dödligt eftersom vi lever i en ganska logisk slutsats, eller hur? Därför behöver vi inte hålla koll på det kända. Det kända nedgraderat intresset i våran hjärna. Men det okända är ju per definition potentiellt dödligt eftersom det är okänt. Och därför behöver våran hjärna ha en autonom uppmärksamhet på allt som är okänt. Och det är ju därför, mina vänner, som ni vet som jobbar med det här. Och det är ju själva kärnan till varför innovation är så viktigt. Det är ju därför nytt i sin löjligt banala form. I ett intellektualiserat samhälle som vårt 2013 så är nytt det mest säljande ordet av alla ord. Har du hört det någon gång? Nytt. Ny färg, ny smak, ny förpackning. Nytt, nytt, nytt. Har du något nytt att komma med? Annars är det ingen idé. Kan vi inte åtminstone få en ny broschyr? Är ni med? Nytt, nytt, nytt. Alltså nu är vi uppe i LCHF 5.7 tror jag. GE 4.2. Och sen när de har matmanipulerat så går de och ställer sig på en powerplate. En jättevibrator som var avsedd för att astronauter inte skulle tappa muskelmassa i viktlöst tillstånd. Det går fullt friska människor att ställa sig och vibrera för att slippa gå ut i den här slämmiga naturen. För det är nytt. Det kan ju vara lösningen på min livsekvation. Nytt, nytt, nytt. Det attraherar oss. För det är kopplat till överlevnad. Så det är så viktigt innovation är. Och det är därför det inte heller är någon slump att 87% i den senaste studien som Carers Future gjorde, 87% av alla medarbetare anser att en av de viktigaste faktorerna med arbete, det är att få känna kreativitet. Att få känna att man jobbar med någonting som är kreativt, att man jobbar med någonting som är utmanande. Och där är vi tillbaka till oss som människor och det här med nytt. Ja, i rubriken står också en av mina absoluta grundstenar, hörnstenar. För jag menar helt frankt i allt jag gör och allt jag och vi jobbar med i vår verksamhet som heter Utvecklingspoolen. Det handlar om att precis allting i ditt liv, för det handlar inte bara om jobb och tjänst och produkt. Utan det jag pratar om nu, det är innovation som en del av livet. För jag säger helt frankt så här, att precis allting i ditt liv är under utveckling eller avveckling. Däremellan finns ingenting.
behålla en livsfarlig strategi. Behålla relation till barn, behålla relation till partner. Behålla kunder, behålla teknisk grad. Behålla är en väldigt lurig strategi. Varför det? Jo, för behålla ger ingen energi. Och vi människor lever på energi. Fysisk och psykisk energi. Mat och kärlek och bekräftelse. Behålla ger. Möjligtvis kan du få mat, men inte kärlek och bekräftelse. För det är faktiskt den största belöningen för innovationer. Det är inte pengar, det är bekräftelse på att idén bär. Behålla är en väldigt lurig strategi. Men så är det någon som säger, ja, men om jag är nöjd med att ha det som jag har det. För det är klart att vi möter många sådana människor. Om jag är nöjd med att ha det som jag har det då? Ja, men det är underbart, grattis. Då ska du fundera på vad du behöver utveckla för att kunna fortsätta ha det som du har det. För att stå still i en värld som ständigt utvecklas är inget alternativ. Verktyg utvecklas, tempot utvecklas, språket utvecklas. Allt utvecklas hela tiden. Att stå still i den världen är att i relativa termer gå tillbaka. Du ska få en mental minneskrock och hänga upp den här idén på. Jag har varit gift med min fru Karina i 32 år den 29 maj. Jag upprepar allt det som ett mantra när jag presenterar mig. Jag har bommat en bröllopsdag genom att gå på herrmiddag. Och det gör man bara en gång i mitt äktenskap. Jag ska inte uppta tid med att dra historien. Det var en riktig rysare. Jag ringde hem och bad Karina göra i ordning smokingen. Och det gjorde hon och sig själv. Så kan ni räkna ut resten själva sen. Det blev inget bra. Men det har blivit väldigt många överraskningar sedan dess kan jag säga. Men när vi hade varit gifta i 20 år. Då åkte vi iväg en lång helg. Och gjorde en sån här freudiansk inventering. Ni vet. Freud var ju ganska upptagen med vad man lämnar efter sig. Och vi gjorde en sån, den är ganska intressant faktiskt, med våra barn och vi bor i farmor och farfars hus ute på Öckre, vi har sommarhus på Skagen och sådär. Vad har vi gjort? Vi har tre söner, nu kommer en liten presentation i alla fall, vi har tre söner som är 21, 25 och 27 år gamla. Och så vi pratade om, vad har vi gjort genom att vara du och jag? Vad har vi åstadkommit? Vad är skillnaden genom att du och jag har delat vårt liv i 20 år? Och i den situationen så är det Karina som ställer frågan, det kunde lika bra varit jag. Så säger hon, ärligt talat Christer, nu har vi varit gifta i 20 år. Kan du verkligen säga att du älskar mig efter 20 års äktenskap? Om jag då hade sagt, älskar och älskar, men i alla fall tänkte behålla dig. Då kan jag tala om att sannolikheten för 29 år i den relationen hade sjunkit ganska dramatiskt. Hon är liksom ingen man behåller så där i största allmänhet. Alltså behålla är en väldigt lurig strategi. Tänk på det. Det är så lätt va? Det är så många områden där det är så lätt att vi tänker behålla. Alla ni som sysslar med idrott vet att det är så lätt att man går in i en språkbild där man ska behålla första platsen eller behålla sitt guld eller behålla ledningen. Och det finns till och med, har ni sett vid ett antal tillfällen, lag som backar hem för att säkra sin ledning. Och hur brukar det sluta? Ganska känt. Livsfarligt. Livsfarligt. Därför är det viktigt när vi ses i andra sessionen ska vi prata mer om organisationskultur. Och vad som är viktigt när vi pratar om det här med utveckling och avveckling, det är att när vi tänker på vår inre effektivitet inser att man behåller ingenting. Man behåller inte ett guld. Man tävlar för att vinna ett nytt. Och vad som ofta väldigt ofta handlar om, det är att sätta en hög ambitionsnivå. Den är innovationsdrivande. Och jag är väldigt noga med det här med ambitionsnivå. Och jag säger, oavsett vad det gäller, så går jag i princip alltid in med 100%. Att du stretchar ambitionsnivå. Det är där vi pratar mycket om att ha en vision, att ha en bild, att ha en ambition. Att ha en ambition. 100% av dina kunder ska vara 100% nöjda. Du kan inte ha någon annan ambition, vision. Vad händer när du talar om att ja, vi är nöjda, 98% av våra kunder ska vara nöjda. 99% av våra flygplan ska landa på julen. Låter det bra?
99,9% av våra operationer ska patienten överleva. Känns det bra? Skulle du vilja opereras av ett sånt team? Tror inte det. Varför tillåter vi då så låga ambitionsnivåer i så många sammanhang? Kom ihåg att jag säger ambition. Jag säger inte mål. Mål ska vara utmanande men realistiskt upplevda av de som ska genomföra dem. För om de är utmanande men upplevs som orealistiska så kommer de som ska utföra dem att lägga mer tid och energi på att förklara varför de är orealistiska än på att nå dem. Så de ska vara utmanande men upplevt realistiska. De ska vara tidsangivna och mätbara. Det är mål. Men bortom det måste ligga en ambition, en dröm, en vision. Det här jobbar alldeles för få på riktigt med. Att ha en ambition, att ha en vision, att ha 100% nöjda kunder. Alltså det är helt befängt som många håller på och skriver sina siffror. Att ha 98% liksom godkänt, att ha 98% bra utkomst ifrån så att säga, en process. Det är helt befängt. Ambitionen kan inte vara någon annan än 100%. Strävan, det är då jag blir innovativ. Det är då jag börjar fundera på hur kan jag göra det annorlunda? Hur kan vi nå 100%? Att bara jobba med det. Jag har i många olika sammanhang när jag är inne i verksamheter och jobbar med organisationskultur och organisationspsykologi när vi liksom tittar på sånt här. Så jag säger, nu skiter vi i det som är realistiskt. Nu ska vi säga, om vi ska nå 100%, vad krävs då? Och det är klart att vi kommer fram till väldigt höga kostnader. Men så börjar vi räkna på marginaleffekter och marginalkostnader och tittar. För ur den processen kommer också någonting ganska spännande. Så ambition är ett nyckelord här. Att hålla isär ambition och vision. Och det är liksom en jättecentral fråga. Jag jobbade väldigt mycket med Vägverket och deras nollvision. Kommer du ihåg den? Jag jobbade med att utbilda volontärerna där. Och där hände någonting. För man raljerade oerhört mycket med det här. Vi hade drygt 700 döda per år i trafiken när Vägverket startade. Hette det Vägverket då, det heter Trafikverket nu. Men startade sitt arbete med nollvisionen. Då började tingarna raljera med det här. Och tyckte det här är ju löjligt. Vi kan ju inte ha liksom, en nollvision i trafiken. Det är ju bara trams, va? Och vi som var ute och utbildade volontärer som skulle jobba med det här fick ju naturligtvis problem. Så jag bad faktiskt två journalister, en på GP och en på GT, att träffa mig här. Via en kontakt så fick jag liksom ett möte med dem. Och då satt jag på IHM här i Göteborg, så vi gick, då skulle man göra om trafikplatsen vid Gårda brandstation där. Ni som är bekanta med hur Göteborg ser ut bakom Ullevi. Och göra det till en modern cirkulationsplats. Då fick jag med mig lite statistik, så tog jag med mig dit. De här två journalisterna så sa, nu är det så här, här får ni flödet, här passerar så många tusen människor, så många tusen bilar, så många tusen gymnasister på väg in till skolor och så vidare. Nu vill jag veta, hur många tycker ni är lagom ska dö här? Ja, vad menar du? Det kan inte vara så svårt. Alltså jag vill bara veta, hur många tycker ni är lagom ska dö? Alltså, ni skriver ju att noll är en löjlig siffra. Och vi tänker inte inka fullslar här, så vi kan inte få ett negativt tal. Så jag vill ha ett positivt tal. Jag vill alltså att ni talar om för mig så att jag kan gå tillbaka till Vägverket och säga till dem att GP tycker att 7 döda är lagom. Och en 15-16 invalidiserade gymnaster är väl lagom i en sån här flöde. Det är GPs inställning. Jag vill ha den. Ja, men så kan du inte resonera, det kan jag visst. Helt analogt med era raljanta artiklar. Om noll är en löjlig siffra, då måste ni ge mig ett alternativ. Jag väntar. Jag fick inget. Jag fick ju inte några artiklar heller som sa, förlåt, vi hade fel. Men jag fick tyst på dem. Och vi fick jobba i fred. För ärligt talat, diskutera det här. För ibland är det som fattas i så att säga, organisationer, det är just den där drivet, den där stretchen. Och 100% stretchar de flesta faktiskt. Och det är en siffra som jag accepterar aldrig något annat som ambition. Så håll isär det här med ambition och mål. En annan faktor som jag också då bara så här initialt vill ha med. Det är en fullkomlig självklarhet. Jag sa ju att det är det jag jobbar väldigt mycket med. Och det här är kanske en av de mest självklara av alla. För när jag driver
utveckling var det bara månde. Så jobbar jag mycket med ledarskap. Jag jobbar väldigt mycket med medansvarigskap. Alltså i min värld och i vår värld så är man inte medarbetare, man är medansvarig. Och du kan tycka att det är semantik, men akta dig. Det är stor skillnad på att betrakta en människa som medarbetare. Arbetare, det var man när jag började på Volvo efter nia. Då arbetare, arbetsledare tänkte. Gör de tre pallarna, när du är klar med dem kommer du till mig och ska säga vad du ska göra sen. Jag tänker, du jobbar. Idag är man inte arbetare längre. Ändå är det massor av företag jag kommer ut på som kallar dem för arbetare fortfarande. De har fått in det lite med. Och det känns ju bra. Men det är inte det det handlar om. Vi är inte medarbetare längre. Vi är medansvariga. Och när vi jobbar med utveckling av olika slag, då är också detta en ansvarsprocess. Att jobba med sin utveckling. För en organisation kan ju inte utvecklas per definition. Och innovation kräver att människor gör något annorlunda imorgon än idag. Det räcker inte att tänka annorlunda. Det har vi pratat om i 30 år nu. Det räcker inte att tänka positivt. Vi behöver göra. Det är inte tanken som räknas, det är handlingen. Det är här som i så många andra sammanhang. Ni vet, ni som känner mig vet att jag raljerar mycket med det här. Vi pratar, vi har ju till och med ett uttryck som säger, ja, det är ju tanken som räknas. Den är så dum. Den är så tvärdum. Det finns bara en situation där jag accepterar utgåvan. Det är tanken som räknas. Och det är gåvahänseende. Då är det inte storleket, omfången på gåvan. Utan då är det tankinnehållet. Jag har bakat din favoritkaka. Jag har gjort en skiva med dina gamla favoritlåtar. Någon har verkligen tänkt till. Då är det tanken som räknas. I alla andra sammanhang så är det inte tanken. Utan handlingen. I sjukhusmiljöer som jag också har jobbat ganska mycket. Där möter man ofta människor som säger till varandra. Ja, jag har tänkt så mycket på dig. Ja, tack, tack. Alltså vem försöker man skydda när man säger till en annan människa. Jag har tänkt så mycket på dig. Ja, just det, sig själv. Sitt dåliga samvete, sin brist på handling. Det är inte tanken som räknas. Det är handlingen. Det är att göra. Vad har du gjort? Vi har pratat om tanken väldigt länge och positiva tankar. Nu handlar det om positiva handlingar. Och det här är så fascinerande när man jobbar med organisationsutveckling som jag gör. Så pratar man om det här. Och så träffar man, för vi driver ofta processer. Vi vill träffa företag gärna minst 5 tillfällen eller individer. Det är inte så meningsfullt liksom än, utan det är när man jobbar över tid som man kan ta ansvar för att det händer någonting i det man levererar. Och för att jag ska kunna ta ansvar, då ställer jag ju den frågan. När jag träffar individen eller företaget nästa gång, så här, vad har du nu gjort annorlunda sen förra gången? Gjort? Vad menar du? Ja, jag undrar bara, vad ni konkret har gjort annorlunda sen förra gången vi träffades? Ja, konkret och gjort, jag vet inte, det är mycket i vardagen, vet du. Och när man kommer hem från den här kurserna så kommer ju liksom vardagen och tar den. Och vardagen har inte varit på kurs. Alltså väldigt många människor, ska ni veta, de reagerar på det här utifrån ett perspektiv som är ganska intressant. Alltså jag brukar jämställa det med när man har haft föreläsningar eller utbildningar, så brukar jag jämställa det med att ställa en bild. Alltså om du går till en kiropraktor eller går till en sjukgymnast, har de ont i ryggen, så får du ofta ett träningsprogram, träna bålen till exempel för att liksom kunna bära ryggen och så vidare. Så får du ett träningsprogram. Och nu är det en människa som har varit hos en sjukgymnast och fått ett träningsprogram. Och sen går de hem därifrån. 3 veckor senare så möter de sjukgymnasten på ICA. Och så frågar hon eller han, ja, nå, hur känns det nu? Har det blivit bättre? Nej, det har inte hänt ett skit. Jaha, vad tråkigt. Har du gjort dina övningar varje dag? Gjort. Skulle jag göra något också? Räcker inte att lyssna på dig? Alltså, är ni med? Den är så dum så den funkar inte ens som skämt. Jag är erfaren på det här. Men det är min vardag. Det är det folk svarar mig. Ja, vad har du nu gjort i er innovationsprocess eller kulturprocess eller i det som vi pratar om? Vad har du gjort då? Ja, gjort och gjort. Du vet, det är mycket nu.
Och färre människor ska göra mer på kortare tid till lägre kostnad och högre kvalitet än någonsin tidigare. Men det finns en väldigt enkel liksom, modell som jag vill att du ska ta med dig in i den här dagen. Men framförallt ut ur den här dagen. Och det är den här. Att agera. För det gör vi allihop. Amatörer agerar, proffs agerar. Men vad gör det? Vad är det som skiljer proffs och amatörer? Vad gör proffs när de har agerat? Jo, de... Jajamensan. De reflekterar. De reflekterar. Och så lär de sig någonting. Och är vi i innovationshänseende så pratar vi om Edison och andra. Och vi pratar om de här killarna som verkligen prövade och prövade och prövade. Och som reflekterade och konstaterade att det gick inte heller. Han var det 1000 gånger. Man brukar säga att han gjorde glödlampor som när man sa till honom att liksom, ja, men nu har du misslyckats 800 gånger. Hur i hela friden orkar du? Vadå misslyckats? Jag förstår inte ditt uttalande. Jag har funnit ut 800 sätt som inte är de relevanta. Jag fortsätter. Och uthållighet. Einstein sa ju samma sak. Jag är inte smartare än de andra, sa han. Jag stannar bara längre i problemet. Det känner jag mig väldigt väl igen. Jag behöver stanna väldigt länge i många problem. Och då tänker jag på Einstein. Inga andra liknelser i övrigt. Agera, reflektera och lär av din reflektion. Och agera som du lärde, ärligt talat. Det är inte konstigare än så här på en individnivå. Om du gör det här. Att verkligen ställa dig frågan, vad har jag gjort annorlunda idag än igår? För det är det som är utveckling. På vilket sätt har jag varit innovativ i förhållande till mina barn? I förhållande till min fru? I förhållande till mina medansvariga? I förhållande till mina kunder? Vad har jag gjort annorlunda idag? Och vad ledde det till? För att jag medvetet väljer att göra någonting annorlunda idag än igår. Att ständigt vara en prövande, lärande människa. Det är en evolutionär drivkraft, ska du veta. Det är den näst starkaste drivkraften och en av de 5 viktigaste parametrarna när det gäller lycka. Det är utveckling. Det är en evolutionär drivkraft. Jag är lite bättre skickad att överleva idag än igår. Det är därför vi inte bor i grottor längre. Och det var därför några irrar sig ända upp hit där det är 14 grader varmt i vattnet på sommaren. Jag har inte stannat än i Medelhavet, kände man igår i alla fall när jag skulle bada. Men det här är en drivkraft. Innovation är en drivkraft. Utveckling är en drivkraft. Därför säger vi så mycket knäppt. Har ni hört människor säga, man lär så länge man lever? Har du hört uttrycket? Har du hört något så korkat? Den är så tvärdum. Det gör man inte alls. Man lär inte alls så länge man lever. Det är tvärtom. Man lever så länge man lär. Glöm inte det. Tänk efter. Du kan i biologisk mening vara levande. Men när du inte längre lär, är du då intressant? När du inte tar in information sen behöver lära, inte vara akademisk bildning eller avancerad intellektuell verksamhet. Det räcker att ta koll på liksom att idag är det onsdag, igår var det tisdag, nu är det ljust, förut var det mörkt. Att ta in information och förstå den, det är faktiskt att lära sig någonting. När du inte längre gör det, lever du då? En intressant fråga. Du lär inte så länge du lever. Du lever så länge du lär. Tänk efter själv. Hur intressanta är människor som inte utvecklas, som inte lär någonting. Som nu på 7:e middagen i rad ältar samma diskussion. Hur kul är det? Evolution. Att lära, att utvecklas. Det är en del av att vara människa. Så frågan är, vad gör du konkret annorlunda idag än igår? Och vad hände? För det viktiga är inte att det blir bra. Det viktiga är att det blir annorlunda faktiskt. Att du är en prövande människa, en lärande människa. För det är klart att ofta när man vågar göra något annorlunda så visar det sig det här var inte så lyckat. Att göra lite mer eller lite mindre av någonting i ditt beteende. Nu ska jag ge barnen lite större frihet eller nu ska jag vara lite tydligare. Nu ska jag göra så här på nästa möte så ska jag verkligen styra upp det här. Eller nu ska jag minsann släppa det helt fritt. Att verkligen pröva
olika saker. Pröva olika modeller, pröva de idéer du kommer att få under dagen här. Bär hem dem, vi som jobbar med den här dagen. Vi skulle älska att få höra efteråt att jag var på den dagen på Sigma och fick tankar och idéer som jag sen praktiserade i mitt arbete och det ledde till det här. Det är det vi drivs av. Det är det vi hoppas på. Att du tar med dig en idé hem, pröva den och att den leder till en konkret utveckling. Och vi är vansinnigt intresserade att få reda på vad den kommer att bestå av. Och jag garanterar utan att ha någon som helst liksom tillåtelse att Håkan, nu börjar han få fjärilar i magen. Att om du tar fram en sån idé, kan leverera den, så är vi vansinnigt intresserade av att få höra på den och höra om den nästa år. Så tusen tack för mig så länge och så ses vi igen om ett par timmar. Men då har ni fått massor av idéer, tankar och möjliga saker att göra annorlunda imorgon än idag. Och kom ihåg, det är inte tanken som räknas, det är handlingen. Tusen tack för mig. Thank you.